Nu ska jag få igen. Så. Funkar det. Så. Nu ska jag visa vad jag har. Den här kommer jag också lägga in på min Instagram. Och även på min det kommer heter Mikael Tönnbergs Vimark. Och även Facebook också. Så. Där. Så. Nu ser jag vad som händer. Jag kommer filma en liten äventyrsfilm också. Ut i skogen. Och vandrar. Förlåt mig. Nu ska vi se hur man gör. Skapa ny. Här är vi marken. Liten. Nu ska vi se hur man redigerar här. Ändrar. Nej, vi gör en ny block igen här. Så, vi gör en ny. Nu ska vi se hur man gör. Hur man gjorde igen. Min vänner ska inte göra. Jag ska göra en ny. Nu ska vi se när man gör det här. Grupper. Det är svårt att göra nu. Jag är svårt att göra det här. Ja. Nu ska vi se här. Hur man gör det här på ett bra sätt.
gillar så här bara. Så. Så här. Så nu ska vi se här. Hur man gör det här. Så. Skapa där. Skapa. Marken, nästa. Hälsa ser vi, nästa. Så, lite så. Det tar tid innan det kommer igenom. Men vi får ha tålamod. Webbsida har jag inte nu. Kommer jag fixa sen. Bild har jag. Så. Ja, då börjar vi igen. Här har man bilder. Trycker man på den. Så. Sparar vi den. Så här. Vi har redan den. Så. Den ligger där nere. En annan bild här. Ska så. Bilder. Nej. Avbryt. Bilder. Så. Ta den. Så. Spar man. Så. Sådär. Snart är det klart. Ser ni? Kommer det snart bli klart. Och den här kommer jag skriva här nere. Så här. Nu är jag klar. Så är det. Då kan man trycka på gilla. Och jag kommer ladda in mig på en annan. Så jag ska visa hur man ser ut. Och ni kan gilla den här. Och jag kan göra även Instagram också. Och en hemsida kommer jag göra snart, inte än riktigt. Så kommer en hemsida som jag kommer ha själv, som inte kommer lägga på Facebook eller Instagram. Men jag kommer ha en hemsida som jag kommer lägga ut här. Om naturen och det. Så. Snart kommer jag visa hur det ser ut. Så. Så. Jag gillar de här bilderna. Så här. Och nu ska jag göra en sak. Kommer jag göra så här. Facebook.
Så. Så här. Tar en liten tid. Öppna tålamod. Det är så här jag gör om igen. Så, till nytt. Facebook. Ibland funkar det att man laddar om den. Nu återkommer jag sen till min hand. Nu är jag tillbaka igen. Nu ska vi se om den funkar bättre. Min Samsung. Då loggar jag in från min andra Facebook. Blockera, så blockerar jag bara. Det är lätt att göra. Så. Jag ska bara blockera. Så. Så, det är blockerat. Så, nu ska jag göra något här. Mycket. Ta med. Mar. Så här ser ni. Ser ni att det är en tumme där? Där trycker man. Och vem då? Den gillar det. Och jag kommer skriva upp den här. Den här. På den här YouTube-kanalen. Även min Instagram. Så där kan ni skriva till mig. Om ni har frågor. Jag kommer skriva med min mailadressen om ni vill. Några frågor också. Det var fel. Det var den här. Vad är det nu? Vad händer nu? Jaha.
Vad händer nu? Ja. Jaha, nu ska vi se. Där försvann den. Ja, men gör jag om det då. Ja, det är fel. Då får jag göra om. Gör om, gör rätt. Gör om, gör rätt. Gör om, gör rätt. Vi ska se här nu. Så. Ska vi skapa en ny? Ska vi... Ja, vi skapar en ny. Ska vi skapa en ny? Det här kommer vi... Namn. Vi skiter i bild. Vi har en sån där. Ja, hoppar vi hemsidan just nu. Hoppar vi den. Så, så nu. Oj, ska jag... Så ser det ut. Ser ni? Då kommer jag logga ut mig från den här och logga ner på en annan. Ja, det är så här det kommer se ut. Kan man trycka på tummen där? Ja, vad ska vi se nu? Bra, vad händer? Så, du gillar det. Sen kommer jag skriva på den här söksmotorn. Och även min Instagram kommer jag skriva också. Om du sparar vid mark, vill säga. Ja, det gör jag. Vad ska jag fixa? Det kommer jag fixa. Det gör jag nu. Fixa. Fixa och trixa. Så.
Nu har jag loggat in på den där. Och nu kan man skriva in den här i sökmotorn sen. När jag lägger ut det på YouTube. Och jag kommer inte skaffa. Hemsidan kommer jag skaffa. Så jag kommer se ut på Instagram. Ser ni? Där kommer jag heta. Och det kommer jag heta Mikael Törnberg. Jag ändrar det. Och hemsidan kommer jag fixa sen. Det är inte klart. Så. Och just det där också. Så. Oj, jag ser konstigt. Nu är konsten här ibland. Så kommer det se ut. Då kommer den stå här. Kommer stå. Så. Ja, det vi vet. Och jag kommer inte göra den här hemlig. Det var. Vill du bli vän med mig? Vill du följa mig? Det är bara att göra det. Och även på Facebook. Tummen upp. Och gillar ni det här videoklippet, tryck på tummen upp, tryck på ringklockan, så får ni med mina filmer så småningom. Och var rädda om varandra, ha det bra till dess. Och det finns andra filmer som ni ser på min YouTube-kanal, andra YouTube-kanal. Jag har två YouTube-kanaler. En heter Mikael Tönnberg Wimark och den andra heter bara Mikael Tönnberg. Så hejdå!